God <går> Gå eftermiddag internet. Um, ska man ficka så måste man ju ficka på riktigt tänkte jag. Hoppas ni har det bra. Uh, och jag måste börja med att säga att det är inte så att jag har fått hybris och tänker ta upp konkurrensen med primetime. nu. <går> var det? Det var David Eriksson som kommenterade i, uh, i uh, upplägget här i, i previewen på livesändningen. Det är Det helt okej okay med bubbel Sven. Um, Ja det är min, min termos. Jag har unika boxen under bordet. Jo, David kommenterade att jag gjorde det här exakt samtidigt som eh, Primetime. <laughs> det är inte avsikten att ta upp konkurrensen bra, men jag tänker att när ni, när ni har åkt ut ifrån Primetime, eh, vilket kan gå väldigt snabbt ibland, så är ni välkomna att hänga på här. Jag ska också ge lite bakgrund till varför jag gör det här nu. Det ena det är att i morse så hade jag tänkt att jag skulle prata om Mark Zuckerbergs 3200 ord långa brev. Men jag tyckte inte jag fick till det och sen så sprang tiden kapp mig och det var dags att kliva in i möten och sen har det rullat på hela dagen. Så att jag får göra det i nästa vecka istället för jag tycker det finns mycket att ta på i hans nya, i hans senaste essä får vi väl kalla den. Och det andra är att jag fortfarande håller på att prova mig fram lite grann med den här livesändningsprogramvaran som heter eCam Live och sätta en runt det och hantera interaktivitet och skärmdelningar och allt vad det nu är. Och mycket av det här kan jag göra för mig själv när jag testar overlays, och olika kameror och sådär. Men just interaktiviteten och att försöka arbeta med eCam Live på det här sättet, det kan jag bara göra tillsammans med er. Och det tredje skälet då att jag gör det här, är att förra helgen tror jag det var redan, så knackade Jonas Bergenudd mig på axeln och sa att, du det finns en kickstarter här som jag tycker att du borde titta på. Och det är alltså ett gäng Får vi får väl kalla dem för rollspelare, det är det de är kända för i det här sammanhanget i alla fall, som heter critical Role som har gjort en Kickstarter som har tagit fart ordentligt. Och det är inte på några visen en, en eh, det är klart att den sticker ut, men, men det finns Kickstarter som har dragit in lika mycket pengar på lika kort tid och sådär. Men det finns några element runt den här som, som Jonas fick mig ju gå igång på. Så jag tänkte att jag skulle prata om den. Och sätta den lite grann i ett sammanhang också. Har du någon gång stött på mig på någon lite längre workshop och sådär, så har du förmodligen hört mig prata om Kevin Kellys A thousand true fans. Och den kommer jag komma fram till mot slutet här. Jag tänker mig att den här sändningen blir kanske en 30 minuter lång eller något. Och mot slutet så kanske vi övergår ifrån fika till after work och korkar upp Gammeldansken. Vi får se. Men så här då, allting började alltså med att, eh, att Jonas Bergenudd pekade mig till den här kickstarten. Det är, eh, Critical Role heter gänget och det de vill göra här är att de vill, eh, de vill göra en eh, animerad eh, Dungeons and Dragons inspirerad eh, specialare. Och ingen av dem är animatörer och så, utan det här gänget är alltså röstskådespelare, får vi väl kalla dem. Så att de behövde då dra in lite pengar för detta. Och deras bedömning var att de behövde få in ungefär 7 miljoner svenska för att kunna göra det här. Och första dagen så drog de in 34 miljoner svenska kronor. Fast i, i, i dollarvaluta såklart. Eh, och sen har det här rullat på va? Och just nu så är de uppe då i att istället för att göra en 22-minuters specialare så är det en serie på fyra 22 minuters videos. Det är alltså 88 minuter högprofessionell video som man då tänker sig och animerad video som man tänker sig att producera runt det här. Och det som, är, det som jag tycker är så häftigt med den här, det är när man liksom börjar rota lite grann i gänget bakom detta. Man kan naturligtvis läsa om dem på, på deras, deras kickstarter-sida. man kan se hur, hur proffset upplagt det här är med deras, deras presentation. Man kan se hur de har jobbat väldigt tydligt med frågor och svar. Varför ska just de göra det här? Vilka är det som kommer att göra det? Alltså man, det, det osar av seriositet. Men sen kan man också se här att de, att de har varit otroligt duktiga på att, att kommunicera sina, sina rewards. Vad får man alltså om man kliver in i det här och, och vad får du som, som backer, vad får du tillbaka? Och inte minst sen efterhand som den har tagit fart och deras stretch goals, alltså vad ska vi göra med pengar över de här 7 miljonerna som vi behövde? Och här ser ni då hur, hur det här har rullat på liksom och, och eh, Alltså hela deras kickstarter är ett, ett skolexempel på hur man kan göra den här, sortens, den här sortens aktiviteter. Men det som kanske är ännu mer intressant, jag ska se om jag bara kan flytta den här lite grann. Jag måste komma åt så att jag kan se här. så. Det är ju liksom, vad är det här för gäng egentligen? Jag ska se om jag kan bara spela lite grann från ett av de favoritavsnitten som jag har hittat och För att ge en bild av vad de här gör för någonting. Så, like, Olympic. Olympic style. Olympic style ribbon. Yeah, got it. Well, you do figure eights? <laughs> oh, cool. Okay, so you stand there doing menacing figure eights at <laughs> <of> this fiendish <laughs> the enemy. <laughs> you better keep away. Anyway, he may, as we grun, then say that, right, it's a role spell. So then, see those spell of Dungeons and Dragons. Men det, det jag tror ni ser omedelbart här det är ju att det är en, en, en enorm produktionskvalitet på det här, eller ett, ett högt produktionsvärde. Och, och det kan man ju se när man spårar det här tillbaka till deras allra första episoder så att de har ju, de har ju verkligen utvecklats i sin, i sin produktion av det här. Men produktionsvärde aside, det som, är, det som är grejen med de här det är ju de personligheter de är och hur jag som faktiskt inte då är en Dungeons and Dragons-nörd kan komma på mig själv och sitta och titta på det här timvis. För att det är så jäkla entusiastiskt och engagerat och är, ja, det är, det, det finns någonting i sättet de gör det på. Eh, och jag tänkte, de, de kunde själv få, få berätta historien bakom det här, alltså hur kom det här till, och, till att bli en gång i tiden? Så att, väldigt kort här en, en introduktion eh, av gänget själva. Så Hur började Critical Role? Det växte ur ett husgäng, men hur tog du det från det till den här massiva digitala entertainment konglomerat som du är nu? Oh man, that's a big question. I think we're still figuring that out. <laughs> yeah. five words or less. Oh, yeah. uh, oh, <laughs> Felicia Day asked us to. Um, that's how it started. We, we, we were just playing at home. Uh, I've been playing since high school, and I uh, dragged this guy and a few other people who had never played before in for a one shot that turned into a home campaign for a couple years. And then, uh, so a conversation between Ashley Johnson and Felicia at a party. She mentioned this D and D game of voice actors, and they were just ramping up their content on Geek and Sundry. And she went, "Why don't you guys do that on on the network?" And we went, uh, "What? Yeah, Pe uh, people will watch us play D and D. <laughs> yeah, we were more skeptics than anything. We were like, yeah. nobody's gonna watch this. We'll do it one time. Like fifteen people will watch, yeah. and we'll be like, okay, that was fun." And even then, there was like some workshopping because the initial ideas was pre Twitch. It was like we, you know, you guys would play the game for a bit, and then for the boss fight, you jump into like the D and D video game. And I'm like, no, we just want to play our game. This is yeah. still our game. Yeah, and it was very hard describing to people who didn't really play Dungeons and Dragons how that completely broke Dungeons and Dragons. Yeah. yeah. Um, but yeah, and then eventually when Twitch came around, it was just full live format. We're not changing anything about our game. Vi var som, okej, det är i stort sett det enda sättet man kan göra det på, men ingen kommer att titta på timmar i veckan av DD. De visste inte hur fel de hade. Det här är, här är ett par <coughs> signifikanta element i det de berättar här. Det ena det är ju hur, hur de har varit oerhört noga med att, att produktionen ska inte få lov att gå ut över formatet. Och Som Jonas Bergendahl skriver här nu, nu har de alltså tiotusentals samtidiga tittare. Jag tror att vi letade fram några siffror där man kunde se att de ligger ju på Twitch idag då, där de, där de stundtals här nu har eh, 40 000 samtidiga tittare. Eh, och och, och det, här är ju, det här är ju enorma siffror för en, en show som består av ett, ett gäng rollspelande människor. En annan sak man kan, kan se i det här det är ju hur de fortfarande känns väldigt ödmjukade inför det som, det som har hänt dem. Och det finns en äkthet en och en, en genuinitet i det här som de gör som jag tror är, är helt avgörande för att en sån här grej ska flyga. Jonas har också berättat för mig hur, hur det här gänget, alltså som ni såg här alldeles nyss, det här uppklädda gänget nördar, jag ska säga de är inte alltid så uppklädda, men, men hur, hur det, det pratas ju mycket runt om, vi ska snart titta in på Reddit och sådär, men, men hur de faktiskt har bidragit till att, att människor som har varit så och, och svårt nedgångna och deprimerade och sådär har, har liksom fastnat lite grann i det här i det här critical roll-träsket och motiveringen att, att överleva en vecka till har bestått i att man, att man inte vill missa nästa avsnitt av när de sitter och spelar. Och jag vet att det här är ett känsligt område att diskutera och att man liksom måste, som ni märker, tassa lite försiktigt här. Men vi måste ha den yttersta respekt för att att människor har olika motivatorer i livet och att det är olika saker som, som spelar roll för oss på, på olika sätt. Och jag tycker att de här vittnesmålen runt det här med, med den djupare betydelsen av att kunna träffa de här vännerna en gång i, i veckan via, via Twitch och sådär, att vi, vi måste liksom respektera det tycker jag. Ett annat element här då som, som är spännande som vi inte har berört än, det är hur, hur det här gänget lyckas eh, tilltala sponsorer och, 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 och faktiskt tjäna pengar på det här idag. Det är fortfarande så att de är voice actors first and foremost men runt critical Role har det då växt fram en, en ekonomisk modell också. Eh, och jag ska spela ett klipp här igen som jag tycker är fantastiskt. Det här är alltså, ni vet hur reklam i tv ser ut. <hör> hur, hur vi hatar tv-reklam. Eh, jämför, med, jämför med detta. Anyway, before we get into tonight's session, uh, we do have a few announcements, beginning with our fantastic sponsors of campaign two, uh, and hopefully into infinity, D&D uh, Beyond. Sam. D&D Beyond, everybody, as you know, as all of you already know, before I became an actor, I was a professional ventriloquist. Uh, so today oh God, i thought i'd it. use my, the skills developed in my former life to do a little bit of an act that i wrote for d&d beyond oh. i'd like you to meet Yandi, the d&d beyond alpaca oh, so i tried to rehearse this bit but liam walked in on me so i stopped so i've never rehearsed this bit before okay oh Yandi, d&d beyond is a great company isn't it They're very charitable! Oh, shit, <laughs> this is gonna not be good. <laughs> They're very charitable. <cher> <laughs> <laughs> alltså, jag, jag vet inte om ni delar min humor, men den här spontaniteten och det här. Och det, är liksom, det bara går, går vidare. Man vill inte att det ska, man vill inte att reklaminslaget, om vi ska kalla det så, sponsorsmeddelandet, man vill inte att det ska ta slut. <laughs> <Och> <laughs> <laughs> Ja, det är så fruktansvärt bra detta, det är så helt jäkla underbart alltså. Jag kommer att lägga en serie länkar sen i kommentarer här så att ni kan, ni, kan, ni kan spana in det. Men jag tror ni är med på vad jag menar. Och, och en, sån, en sån lirare då som, som Sam här, som, ska vi säga vad heter han, Jonas, hjälp mig Sam. Sam Regal heter han. Alltså runt honom så, alltså runt alla de här individerna egentligen i det här kollektivet critical Role växer det ju fram en, en nästan en liten kult. Och i Sams fall här så, så har liksom hans sponsorsmeddelande, de har blivit legendariska och man kan gå till subredditen som heter naturligtvis critical Role och eh, hitta sammanställningar här där folk är med och röstar om hans, hans bästa ad-reads. Eh, Sam har för övrigt också en, en del på eh, critical Role stats, critical stats-sajten där man, där man får eh, konstatera då alla de här klistermärkena han sätter på undersidan på sin, sin feta mugg. Alltså alla element av detta här är liksom så oerhört internetifierat och inbäddat. Eh, eh, Henrik och kommer in här lite sent och jag fan missade tiden vad händer här egentligen. Och jag, jag går igenom eh, eh, två stycken crowdfunding projekt som jag är djupt imponerad av och sätter dem i kontexten av eh, a thousand true fans. Eh, så ni får, ni får titta i ikapp sen, va? Jag, jag kör på här nu. Eh, Just det. Jonas påminner här om en flik som jag också hade lagt upp som heter Between the Sheets. Och, och på den här kanalen då, deras YouTube-kanal nu, Critical Role, så, så postar de eh, otroligt mycket annat material också med, med bland annat djupintervjuer med intressanta människor som de kallar för det, Between the Sheets. Och Matthew Mercer, som, som före detta Matthew Miller, Matthew Mercer som, som sitter i den här intervjun, han är, eh, Matt Mercer, han är eh, en av de, de drivande bakom det här. Och, och, och igen, alltså djupet och bredden i de här diskussionerna och de här människornas framträdande och i hela det här communityt runt, det är bara eh, hjärtevärmande. Jag måste visa ett exempel till på, för vi kommer sen när jag pratar om eh, True fans och, och Kevin Kellys så alltså kommer vi prata om det här med, med nischerna. Va? Och, den plattformen som de har agerat mycket på, Geek and Sundry, där de tydligen startar om jag har förstått det hela rätt. Jag är själv sent in i det här egentligen. Men här är då ett, ett exempel på eh, vad, vad vi kan sitta och titta på här. Det här är alltså Matt och, och världen i, i det här sammanhanget som sitter och... And it's individual. The darkness that you've already put behind it helps it pop and show up against the rest of the inside oh, of the mouth. Oh, this out. is so intricate the work here now. Ska bara backa tillbaka till början här så ni ser upplägget. Uh, and I can pick whatever I want right? Want a här sitter de alltså med var en liten minikamera riktad ner på sin, sin arbetsplats och så har de då lådor med penslar och färger och sånt. Och så sitter två vuxna män här och, och ägnar sig åt sin hobby inför då en, en publik av, av tiotusentals följare och Mycket av det här är naturligtvis live då det ligger på Twitch och det ligger live på YouTube och på andra plattformar, hela den här communityt och, och sen i efterhand då så, så kan man följa det på bland annat YouTube. Eh, Andreas Langerud postar han och häng med på tisdag, quitrollcom show schedule. Ni kan gå in och titta där. och Jag ska snart komma tillbaka till, till Kickstarter och jag ska snart komma tillbaka till den här idén om 1000 true fans. Jag måste bara göra en liten avstickare för att jag funderade mycket på varför, Vad kan jag säga, Jag funderade mycket på varför jag blev så spontant omedelbart tilltalad av det här gänget. Och förutom att de är roliga och att jag älskar nörderier i alla dess slag, så var det en annan sak. Det var en sån här minnesbild som slog mig. Och det är att långt tillbaka i internettiden, långt innan, innan sociala medier och, och till och med innan YouTube, så fanns det en show på nätet som hette eh, Tiki Bar TV. Det ser ut så här. Och jag rekommenderar er, igen nu kommer jag posta länkarna, jag rekommenderar er att gå in och, och titta på den här showen. De gjorde fem säsonger av det, den, den femte säsongen blev det inte så mycket av. Men det är samma, det är samma lekfullhet och samma så här eh, anda och känsla i det de gör. Det här var en slags mini-tv-serie, det fanns inget spel i botten här men, men karaktärerna, den här älskvärdheten runt eh, Dr. John-John och, och Lara, jag tror det var där det började så här koppla för mig, eh, att, att Laura i eh, critical role påminner mig väldigt mycket om Lara, Lala. Eh, och, eh, alltså det finns en slags internetkultur i det här som jag tycker är otroligt värd att ta vara på och försöka förstå mer av. Eh, inte minst runt det här communitybyggandet som då är så centralt för att det här ska fungera. Nu tänkte jag lämna critical roll eh, och som sagt ni måste gå tillbaka och titta på de här sen och, och därifrån snäda över till någonting som är radikalt annorlunda men ändå same same. Och det är eh, Emanuel Karlstens eh, kickstarter runt rapportering från eh, EU-omröstningen. Eh, upphovsdirektivets omröstning här då. Och, och Emanuel är själv djupt förvånad och fascinerad och ödmjukad igen av det här. Han behövde alltså 28 000 kronor för att göra en reportageresa ner till Europaparlamentet runt, runt tiden för omröstningen. Och eh, lite grann på samma sätt som du smällde till för critical Role här. De drog in 38 miljoner första dagen. Emanuel drog väl in, tror jag, någonstans runt 50-60 000, 000 första dagen och sen har det fortsatt att, att ticka på. Och även om det här då är radikalt annorlunda i, i, i vad man vill uppnå och, och varför man gör det och vilken form man gör det i och produktionsvärde och så vidare. Så finns det en gemensam nämnare och det är hur beredda vi är att chippa in och betala när vi tycker att det finns ett, ett värde. Och, och Kopplingen runt det här värdet då, det, det tycker jag vi kan, kan behöva fundera lite grann på. Eh, slår ett slag här för Emanuel eh, Karlstens Kickstarter. Och tillbaka igen också slår ett slag för, eh, för critical roles Kickstarter. Ni kan se, det har hänt saker här nu bara medan vi satt och pratade. Det trillar in och är de snart uppe i 61 miljoner. Eh, och jag har själv gått in och stöttat här bara för att jag vill fortsätta följa dem. Men fundamentet och bottenplattan i det här, oavsett om vi pratar om 47 000 backers som har stöttat critical Role på Kickstarter eller 420 eller vad det nu är som har stöttat manuellt. Så tror jag vi kan backa tillbaka till, till en, en post och, och dra lärdomar ifrån en post som underbara Kevin Kelly egentligen skrev redan 2008. Men den versionen vi ska titta på här nu är en uppdaterad version. och Den heter A thousand true fans så jag rekommenderar alla att gå in och kika på den. Ett par saker här då som jag tycker är, är värda att sätta lite sökarljus på, lite extra sökarljus på, det är den här idén om att om du, om du är en skapare, en värdeskapare, en kreatör av något slag så har du idag helt nya och unika möjligheter att, att skapa dig en försörjning på det här. Och om vi börjar med det här som han kallar för a true fan då och bara liksom funderar på vad det innebär för någonting. Så är det de som i vått och torrt, in, in, for better for worse, in, in sickness, in, in health, står bakom dig och är beredda att stötta dig. De kan stötta dig på olika sätt. I just det här fallet så är fokuset ganska mycket runt, runt ekonomisk stöttning och, och att, att de är med och betalar för ditt skapande. Men stöttningen kan ju naturligtvis också vara, det kan vara att de bidrar till ditt innehåll, det kan vara att de bidrar till att sprida ditt innehåll, det kan vara en massa olika saker. Men själva poängen här är att, att vi behöver inte nödvändigtvis prata om, om miljoner fans längre, utan vi kan komma väldigt långt med en, en avsevärt mycket mindre äh, skara fans. Äh, jag ska bara säga här, händer det någonting med livesändningen här nu? Nej, vi är tillbaka. Okej, okay, äh, och han beskriver matematiken så här att det, det, det är två saker som behöver trilla på plats för att det här ska funka. Det ena är att du behöver skapa en, en tillräckligt stor bas med människor som, som är beredda att betala tillräckligt mycket för att du ska kunna, i det här fallet skapa en, en försörjning av det här. Och han kommer tillbaka till matematiken här nere i ett, i ett stycke längre ner i sin essä där han, där han förklarar att, att det behöver inte nödvändigtvis handla om, eh, om tusen fans, utan det kan handla om 2000 fans som betalar hälften så mycket. Det kan handla om att du inte behöver så mycket och då kanske du klarar dig på 500 fans. Alltså mycket, mycket matematik runt det här egentligen. Men det är inte det som är det centrala utan det är att du, att du lägger en nivå på hur mycket du behöver tjäna. Du försöker förutse hur mycket pengar du skulle kunna få var och en av dem att, att stötta dig med. Och sen så räknar du ut hur många, hur många fans du behöver ha. Och hans test är det att 1000 true fans det räcker för de allra flesta. Uh... Det andra som måste vara på plats det är att du har en, en direkt kontakt med dem här. Och när han pratar om relation här så pratar han inte specifikt bara om kontakten och, och dialogen. Det kommer mer om det sen. Utan det här handlar om att du ska få behålla så mycket som möjligt av de här pengarna själv. Eh, om du jobbar med någon aggregator emellan som, som till exempel Apples App Store så behåller de ju en stor del av dina pengar. Om du jobbar via ett skivbolag så behåller de ju nästan allt av dina pengar och så, Utan att, att bygga en direkt ekonomisk relation med dina fans. Och den här direkta ekonomiska relationen den behöver ju inte alltid handla om att de ska swisha direkt till dig. Utan det kan handla om saker som Kickstarter eller Patreon som jag ska avsluta det här med. Um, så att du, behöver, du behöver liksom ha tillräckligt många människor som är beredda att betala tillräckligt mycket för dig och du behöver sen se till att, att, de, eh, att de kan betala på ett sätt där det inte försvinner för mycket på, på vägen. Han är också inne på det här med rimligheten. Alltså det, det är svårt för vem som helst att föreställa sig en värld där man kan skaffa sig en miljon fans. Men det kanske inte så svårt att föreställa sig en värld där du kan skaffa tusen personer som är beredda att stötta dig. Och han gör ett räkneexempel här på slutet där han säger att om man, om man förtjänar och vinner en, ett nytt fan varje dag så tar det tre år och nu upp till, till tusen. Och för mig då som har varit aktiv på internet sedan 1993 och försökt leverera så borde jag ju ha ganska många fans vid det här laget. Nu är inte detta en modell som jag har valt att arbeta med men liksom så, här, det, det, det sätter ändå tanken i, i spinn igen. Eh, och han pratar om lite olika sätt här då som vi kan, som vi kan åstadkomma det här. Men jag tror att ett, ett intressant stycke det är, det är här när han pratar om, om skalan på det här. Alltså att, om du, om du, om du potentiellt har ett, ett intresseområde där 1% av jordens befolkning tycker att det du gör är, är intressant, eller en promille till och med, så, så kommer du att kunna hitta en skala i det här som faktiskt får det att funka. Um, om en på miljonen är intresserad av det du gör skriver han, så räcker det att 7000 personer upptäcker dig. Um, poängen med hela det här resonemanget egentligen, det är vi kan rulla ner till hans takeaway här. Vi behöver inte göra det här längre än nödvändigt för jag tycker ni ändå ska gå in och, och läsa den här sen. Det är att det här är naturligtvis inte en, en antingen eller eh, modell, utan det här är en byggsten som du, kan, som du kan arbeta med för att försöka hitta rätt i det här. Och jag tycker att det finns någonting, någonting tilltalande här. Och nu säger Jonas Bergnord, han ligger möjligtvis ett steg före här för han, han pratar om, om Simon Hjärt. Så Jag tänkte faktiskt avsluta den här lilla den här lilla sändningen med att gå in och tittar på Patreon. För där Kickstarter väldigt mycket handlar om, om one-offs så finns det då en annan modell som heter, en annan tjänst som heter Patreon som jag har puffat för förr i, i en sak idag. Bland annat just i relation till, till Simon Giertz. Och vad man gör här det är helt enkelt att man säger att jag är beredd att, i det här fallet då med Simon. jag är beredd att stötta henne. I, i vått och tårt så stöttar jag henne med 5 dollar i månaden oavsett vad hon levererar och vad hon gör, eller som nu till exempel när hon har haft en, en hjärntumör och, och ja, hon har fortfarande en hjärntumör men hon har gått igenom operationer och just nu så ligger hon i, i strålningsbehandling och sådär. Så kan jag fortsätta stötta henne. Här är alltså 6400, 6424 personer som då stöttar henne med någonstans mellan 3 och 5 dollar i månaden. Det gör att hon drar in ungefär 300 000 svenska kronor i månaden, minst, skulle jag säga. På att, att vi stöttar henne med en, en liten del varje månad. Eh, och det här är, alltså Simone sig lite grann som en av personligheterna i critical Role. Hon är såhär oerhört älskvärd, hon har en, en fantastisk kontakt med dig, hon levererar stort värde och det känns som den självklaraste saken i världen att gå in och stötta henne. Jag kan säga att på Patreon så finns det en annan modell också som inte handlar om en, en månadsbetalning. Och Det är den som CGP Grey använder sig av till exempel här då, där man, jag älskar honom också, han gör fantastiska videos. Men han har då valt en modell där jag istället betalar per video. Och han har 7420 patreons som tillsammans har committat sig till nästan 20 000 dollar för varje video han levererar. Men här måste jag säga att här går det sönder lite grann för mig då för att här har han blivit lite, lite greedy va? Han har alltså olika tears, olika steg här som man kan gå in med. allt ifrån 1 dollar per video och, och uppåt. Och jag har då valt att gå in med 3 dollar per video. Det betyder att jag kommer inte åt en del av hans poster. Och Då tycker jag att vi är inne på skillnaden mellan det här med att, att, att stötta någonting för att man verkligen uppskattar det och att man, att man då ska, ska stötta någonting för att, eh, för att få någonting omedelbart tillbaka. Alltså skillnaden mellan en betalväg som den som de allra flesta svenska tidningar har satt upp. Alltså en, en hårt låst betalväg där, där innehållet är exklusivt för de som betalar. Eller en betal tjänstlösning som den som The Guardian har satt upp. Där jag går in och, och stöttar dem med pengar varje månad. Ungefär som en prenumeration men skillnaden är att allting som de skapar blir, blir öppet tillgängligt. Och jag tror att CGP Gray här, han, han biter sig i svansen lite grann när han försöker maximera intäkterna på det här viset. Eh, han hade säkert kunnat be om att få 7 dollar om mig istället om han hade berättat mer om vilket extra värde han levererar runt det. Eh, vilka fina kommentarer ni har skrivit här. Peter Elmrud till exempel har, har äh, gått in och talat om för oss allihopa att Simon Jertz har, har fått den sista strålningsbehandlingen. Så Brian the Tumor är förhoppningsvis historia här nu alldeles strax. Ähm, jag tänkte bara avsluta den här, lilla, den här lilla livesändningen, improviserad som den var, med en, en liten slatt Gammeldansk när äh, fredagsfikan övergår i After Work istället. Summa summarum, kontentan av det här. Internet möjliggör för helt nya sätt för kreatörer att bygga intäktsmöjligheter med sin publik. Det här är någonting som vi ska slå vakt om tycker jag allihopa. Vi ska se till att stötta de som gör bra saker på nätet. Gå in på critical Role och, och lägg en slant på dem. Gå in på Emanuel Karlsten, lägg en slant på honom. Gå in på Patreon och, och lägg en slant på Simon Giertz och hennes skapande där. Men framförallt fundera på vilka andra runt omkring dig som du skulle kunna bli ett superfan till. Det finns till exempel en kille här i stan som heter Andreas Gatmyr som, som är Helsingborgs egen lilla Casey Neistat. Han gör videos med oerhört eh, produktionsvärde. Men har inte alls den, den uppmärksamheten som han, eh, han förtjänar tycker jag. Så att eh, hitta någon sån runt dig. Eh, läs på i A Thousand true fans om hur de här modellerna fungerar. Sätt dig in i hur, hur Kickstart Patreon och alla de här andra tjänsterna fungerar. Och Om du nu mot förmodan inte är en kreatör själv så stötta då någon av de kreatörerna som du ser runt omkring dig och, och hjälp dem fram till en, en hållbar eh, intäktsmodell på nätet baserat på deras community. Ja, men där någonstans va, det eh, här som Jonas skriver, critical role utmanar verkligen Hollywood-modellen. Ja, att, att få en, eh, vi, vi får plocka upp den igen, hur mycket pengar var det nu de var uppe i? Eh, vi går till Kickstarter ska vi se hur mycket det var de hade. De är väl uppe i många, många miljoner. Eh, nu ska vi se, vad fråga. får man göra reklam för sin egen kanal? Eh, är det en Patreon-kanal så naturligtvis, bara posta. Posta Peter. Peter Watz, bara posta. Här ska vi se. De har alltså överträffat sitt funding goal med, eh, oj så många procent, de har i alla fall 60 miljoner hemma nu. 60 miljoner och, och producera animerad video för det är fantastiskt. Men Peter Watts, varsågod och posta, alla ni andra också, posta Patreon-kanaler och Kickstarters i den här tråden som ni tycker att vi ska stötta. Själv känner att jag börjar gå på tunggång. Det har varit en lång vecka. Jag håller fredag en stund nu. Eh, på måndag morgon så blir det en, en ny ensak idag. Då är vi tillbaka på det lite mer vanliga spåret igen. Eh, tusen tack för att ni alltid hänger med.